Skjut! Ja! Marcus Thuram! Ett jävla kramkalas in i straffområdet! Bort med bollen! Helt jävla otroligt! Helt jävla otroligt! Alltså, och pända igen. Nu är det dags att besegra honom. Ja! Ja. Nej, men när den där jävla Openda har bollen, man får ju panik. Det går liksom inte att ta den. Det finns många olika val man kan göra här i livet, och när FIFA kommit ut är det ofta två val man kan göra. Antingen kör man spelet lite lagom mycket, mår ganska bra, tycker det är rätt kul, eller så grindar man sönder, spelar för Champions och mår piss i slutändan. Det är sistnämnda, det har jag gjort idag. Häng med. Nej, men hörni, vad tusan alltså. Här är ju en kille som har tappat det lite just nu, för jag har kört alla för Champions-matcherna här på en och samma kväll. Och det var ju en kamp. Det var ju en väldig kamp, ska ni, måste jag faktiskt lägga till. Nej, men så här, jag tyckte jag hade kört mycket Rivals igår. 7 raka, nära Division 3. Nice. Men nu... jag ska bara sluta babbla. Så nej, men det har varit en kamp, och det här är faktiskt en Weekend League Recap, där ni kommer få se hur det har gått för mig i... för Champions, men ni kommer få se, för jag har facecam i alla matcher utom en faktiskt, så att ni kommer få se mina reaktioner. Och vi ska börja med att titta på laget som jag använder den här veckan i för Champions. Det var faktiskt så här det såg ut, och det är helt nytt från min förra video, i alla fall vissa delar från laget. Vi har Thuram och Isak på topp, och resten kan ni se själva helt enkelt. Det är Godfreys SBC vi har gjort där också, Di Marco, jag hade hans lånekort där, men sen efter 10 matcher så bytte jag ut honom mot Udogie. Exakt, så att de 5 sista matcherna såg det ut så här. Lite sämre, men det blir full kemi, vilket är nice. Jag försökte få in Ter Stegen lite här i målet också, men det skulle typ betyda att jag behövde ha Rafinha, och han hade jag inte råd med, så det fick bli säker där på högeryttern. Men hoppas att ni kommer gilla den här videon. Det har varit en kamp den här första veckan av för Champions, och ni kanske undrar varför, men det kommer ni snart få se i alla matcher. Det har gått väldigt upp och ner helt enkelt, och jag ska inte spoila allt för mycket om resultatet än, men ni får jättegärna, hörni, ta och lämna en like på videon. Kan vi nå 100 likes vore väldigt kul, tycker jag, för jag tycker Weekend League Recaps brukar inte få lika bra med visningar och sånt där, men jag tycker helt ärligt ofta att de är intressantare än pack openings, och i alla fall från min sida så blir det lite starkare reaktioner än när jag får någon bra spelare i ett pack. Jag reagerar starkare när jag lirar matcher i alla fall, än om jag skulle packa Mbappé till exempel. Prenumerera om ni vill se mer sånt här, så är vi väldigt nära 22 000 prenumeranter. Men nu hoppar vi in i den första matchen. Så, den första matchen här. Jag tittar på min andra skärm som är lite borta här. Jag har ju någon slags nackspärr också här, så att det gör ju inte saken bättre det här. Men livet är en kamp, hörni, så att det är bara att fortsätta på det här spåret helt enkelt. Men jag sa ju som sagt att det kommer vara en facecam, men det är faktiskt den här matchen som det inte är en facecam i. Det är första matchen som jag spelade. Den körde jag faktiskt i förmiddags. Första matchen, jag hade kört en Rivals-match här innan, kände att jag var i bra form, så jag tänkte att nu kör vi, nu är det dags för Champions igen. Och det var ju väldigt länge sedan jag spelade för Champions, men comeback-dags helt enkelt nu när det är ett nytt spel. Känns ju nice att testa hur bra man är egentligen, och få lite bättre lag och sånt där som man gärna vill ha så här i början. Men det står 1-1 här, 71 minuten kliver vi in i, och då ska jag göra bort mig totalt. Jag vet inte riktigt vad jag försöker åstadkomma där. Jag är helt bara tankspridd på mitten och vet inte vad jag ska lira bollen, och så skiter det sig totalt. Men 89 minuten, han kommer igenom, han vill sätta 3-1 målet, men Vicario är med på noterna, och vi ska gå för kontringen här. Marcus Rashford, vad gör han? Passar till Gabba här. Jesus är inbytt igen, han gör comeback i laget. Lagets hjälte, han har gjort jättemånga mål för klubben. Passar in till Marcus Thuram. Ja då, kom nu! Kom igen då, för fan. Kom igen då, Marcus Thuram. Marcus Thuram klutchar för Gunnarin FC, och vi har en ledning i den första för Champions-matchen. Och Thuram klutchar igen. Nya Gabriel Jesus, eller vad är det här? Han gör mål hela tiden ju. Och vi leder med 3-2 här, men kallduschen kommer direkt. Såklart gör han 3-3, och vi har en sån här typisk för Champions-match. Är det något positivt? Ja, inte riktigt. Jo, om man vinner i slutändan är det ju ganska positivt. Så att vi ska väl se, kan jag ta 3 poängen? Kanske, jag sätter 4-3 här. Vad ska nästa bli? Jaha, Gunnarin FC kommer på ett till anfall. Gabriel Jesus, ja då, han klutchar. Han kan fortfarande göra mål för den här klubben, och
motståndaren ska få nog här och ragequitta. Så fruktansvärt gött. Alltså jösses vad det ska vara tufft det här då. Det var ett tag sedan jag körde nu, men ja, det är ju som man kommer ihåg det egentligen. Det är ju så där det ska vara. Marcus Thuram, vilket mål det där är. Smäller bara in den där, och vad gör Onana egentligen? Bara lägger sig ner. Så match nummer ett är avklarad. Nu ska ni få se lite fler highlights från matchen här. Nej, men kom igen nu, skärpning. Nej. Kom igen, ta i mig vårdhandskarna. Tryck dit honom, man kan inte få springa igenom så. Ja, sitt ner då, sitt ner. Ja då! Thuram, kom igen. Okej, där kan vi inte tappa bollen. Thuram, jag ser den. Jag ser den, Thuram. Jag ser dig. Jag ser dig. Skjut! Ja! Marcus Thuram! Jesus Christ! Vilken boll det är också. Alltså det där är så katastrof. Jag försöker spela mig ut för mycket. Det är som fan Samuel Brolin eller något. Alltså, jag vet inte. Dunka bara Gunnar om jag är osäker. Svettfesten fortsätter. Jösses. Vinst i match två. Match nummer tre. Steven Gerrard. Det är så jädra klumpigt. Ah, snyggt. Okej, dags att steppa upp va? Vi kan ju bättre, det vet vi ju. Åh, piss off! Så där kan jag inte göra. Alltså, nu går det ju ut för då. Det märker vi här. Alltså, slut i fan, vilka... Hur lyckas folk? Hur mycket points är det som pumpas in egentligen? Jag fattar faktiskt inte. Kom nu. Ja, Marcus, kom igen då. Riktigt grisigt mål. Men såna måste vi också ha. Vad gör Araujo där? Stå och kramas med målet sen, kolla. Herregud, ragequit numero dos. Där kommer den. Ja. Alltså det där är så otroligt snyggt. Marcus Thuram, alltså det är Rashford till Isak till Thuram. Alltså, det är drömspelet. Det är drömspelet, boys. Thuram. Det är vår spelare alltså. Wow. Thank you.
Det går, men måste jävla fokus för att tränga sig igenom hans försvarelse. Ja, Saka, kom igen. Tack, kompis. Helt jävla otroligt. Alltså det är helt jävla sjukt vad mycket chans jag skapar. Off alltså. Kom igen. Så snyggt! Kom igen! Tyram! Get in! Så ja. Kom igen då. 2-1. Alltså, eller 3-2. Alltså, jösses. Jösses vad jag ska göra fler mål där. Det ska inte kunna bli så jämnt. Det ska inte kunna bli det. Men vilket tålamod man får hålla där alltså, i sådana matcher. Det lönar sig i slutändan. Bara var lugn. Fler chanser kommer. Och han kör på Haaland på topp. Ja, kul. Come on. Oh my god. Och så där alltid Dumfries som tappar bollen. Och nu Dumfries passar vi upp bollen och så ska du inte hänga med så jävla mycket. Nej men nej. Ja då Isak. Ja, och där kom det. Kul start. Och när fan fick han ett rött kort förresten? Nej. Inte den stoltaste vinsten, det är det inte, men det är en vinst. You gotta do what you gotta do. Ibland spelar man inte på topp, men... Oh, så är det liksom. Det är okej. Nej, det där är ju AIDS. Det är alltså... Oh my f***ing god. Okej, skärp dig. Alltså, vad är det vi sysslar med ibland, undrar bara jag. Vad är detta? Något jävla kramkalas in i straffområdet. Bort med bollen. Nej, nu jädra, nu ska bollen in. Nej, det här var katastrof. Det är en katastrofhalvlek. Alltså, tyvärr. Nej, men det är... Nej, men jag kräks. Ja, alltså det känns som jag aldrig liksom har rört en kontroller innan. Marcus Thuram, frälsaren, han är här igen. Nej, det är helt sjukt. Ja! Där ja! Nej, men när den där jävla Openda har bollen. Man får ju panik, det går liksom inte att ta den.
Ja! Ett BS-mål! Herregud. Det är det värsta jag sett. Det är målet som förstör för kunder här till slut. Jag kan inte förlora den här matchen och jag vill vinna den. Alltså det. Det här kan bli jättesvårt. Alltså hans anfallare är jädrigt bra. Återigen, katastrofinsats, alltså eller det är inte ens GG's trend av svenskan, eller alltså han spelar bra, men det är så här, eller båda spelar ganska dåligt. Jag tror han kan absolut inte vara nöjd med den där matchen heller, och sorry för att jag bara passar runt den i slutet, men jag kände att annars kommer målet, och det är så sjukt nära att det händer ändå, alltså det är så skakigt, Gunnar, att det ska behöva vara det. Nej, det är sekt när det blir snabb vinster ändå, att man säger, ja, det är en vinst, men man är inte direkt nöjd med det, man vill ju kunna känna att man gjorde en lite bra match också. Kom igen då, Saka. Kom igen, jag är bättre. Det här är en sån match jag inte ska förlora. Jag ska inte kunna förlora den här matchen. Det är alltså återigen, det ska inte bli så där. Jätteonödigt är det ju. Det är ju det, alltså jag vet inte. Kom igen nu då. Alltså upphända igen. Nu är det dags att besegra honom. Guroriten, vem fan är du? Vem är du? Kom igen då! Kom igen då! Trött på det här spelet. Jag är så jävla trött på det här. Jag får f***ing damp. Jag ska inte kunna förlora den där också. Hi guys! Jag får ångestattacker av det här. Lite jävla vilja, lite hjärta. Thank you.
Ja! Kom igen! Alltså, jag tror aldrig jag har firat så där få vinster förut. Nej, men helt ärligt alltså, det här... Det tar ju på en psykiskt, och särskilt nu när jag kört alla 15 matcher på en kväll så här, eller en dag. Jag börjar ju lite det förmiddags med så jättemycket under kvällen, och så förlorar man matcher i rad. Men jag hade bestämt att jag måste köra klart alla matcher idag liksom, för att kunna hinna med bra den här helgen. Och då blir det verkligen att det skiter sig alltså. Men fler vinster än förluster till slut i alla fall. Och ja, det är tur att jag håller vid den streaken. Jag har aldrig någonsin fått fler förluster i för Champions än vad jag fått vinster, och där var det ju jäkligt nära. Alltså det är ju inte bra, men så samtidigt i första weekendligan, jag försöker så här. Det var länge sedan jag spelade för Champions verkligen, och jag börjar ju bra, går ändå 7-3 där, tänker att jag ändå kan få 10, men så gick det helt enkelt. Ni får kommentera hur det gick, eller hur det går, eller hur det har gått för er i för Champions helt enkelt. Här har vi nu belöningarna, men det kommer ni faktiskt få se i en annan video. Vi kommer avsluta videon här. Hoppas ni tycker det var kul att jag spelade in med facecamen också så där, så att ni fick se lite live-reaktioner och hur jag ser ut när jag spelar också. Alltså jag sitter ju så här, det är inte det bästa ljuset, det vet jag, och jag säger ju inte så jättemycket under matcherna, men det är för att jag försökte ändå fokusera och försökte få ett så bra resultat som möjligt. Sen sket ju det sig ganska hårt, och jag tycker ju att det är väldigt många matcher som jag verkligen kan vinna av dem jag förlorar, vilket det är ett positivt tecken också, att man inte helt har tappat det, att man inte blir helt utspelad. Och sen rinner det iväg i slutet av vissa matcher också, men överlag tycker det kändes okej. Kul, absolut, väldigt roligt vissa matcher, men sen fruktansvärt så här nu mot slutet när det blir så många förluster. Man, ja, nej, det är klart det inte känns nice, men ja, så är det. Men prenumerera jättegärna om ni är nya på kanalen och är taggade på att se de här belöningarna i nästa video. Jag kanske öppnar dem med Ingmar faktiskt, vi får väl se. Jag ska hem nu till Täby, det är därför det var lite stressigt för att få matcherna avklarade. Ni får ha det så jättebra, lämna en tumme upp också om ni har gillat den här videon. Och om ni vill se mer av min Road to Glory, så ska jag se till att grinda på här och fixa det helt enkelt. Men vi ses i nästa video, så tja då.